Hauksson växer spela med Päivi. Så kommer Hauksson runt på kanten. Jättefint läge nu för AIK. Här kommer Blomberg, skjuter! I mål! Och det är 2-1 AIK. Snacka om viktigt mål i guldracet för AIK. Och Johan Blomberg gör sitt sjätte mål. Två mål senast mot Kalmar. Och nu målskytt igen. Och det är 2-1 AIK med en minut kvar av tilläggstiden. Ja, det är ett välplacerat skott som dimper in utom räckhåll för Emil